En av våra följare har blåst oss på den här bilen. För ungefär lite mer än en vecka sedan så var vi och hämtade den här bilen. Det som sades var att den skulle vara felfri, men redan på vägen hem så tändes DPF-lampan. Först och främst så är ju det här en VAG-bil och alla deras jävla bilar är helt jävla sämst. Det här är inget undantag. Problemet som uppstår, det är att partikelfiltret är då igensatt eller defekt. Det här är supervanligt på alla dieslar från VAG. Som det ser ut just nu så är den enda rimliga lösningen för oss att göra en DPF-delit och optimera bilen. Nya partikelfilter är så pass dyra att det är inte värt att köpa och byta. Vi har dessutom testat att göra regenerering och tvätt av det här partikelfiltret, men inget hjälper. Det finns en grej som är positiv med det här. Och det är takbelysningen. Den här takbelysningen kan man köpa på odiffat.se och det gör att bilen ser jävligt mycket fräschare. Till och med en Audi. I övrigt så suger den fan